Nu ska jag visa hur man löser en ekvation där man även har en parentes i. Och då behöver man börja förenkla lite grann här innan vi kan lösa ekvationen. Och ett bra grej här när vi ser att vi har en parentes är att försöka göra oss av med den så fort som möjligt. Och då börjar vi med det genom att vi multiplicerar in tvåan i parentesen. 6x gör vi ingenting med än så länge. Och 2 gånger 3 är ju 6 och 2 gånger x blir 2x. Och minustecknet är där, det hänger ju kvar bara därifrån. Och minus 26 flyttar vi bara ner. Det gör vi inget med än så länge. Här behåller jag parentesen. I det här fallet var det faktiskt inte viktigt eftersom det står plus framför. Men hade det varit minus framför, då hade det haft betydelse att jag hade parentesen kvar här. För att när jag tar bort parentesen så hade den där bytt tecken i så fall. Nu var det inte så i det här fallet. Men behåll parentesen även när jag har multiplicerat in tills ni ser att ni verkligen kan ta bort den. Så i nästa steg gör vi faktiskt bara så att vi plockar bort den. Eftersom det stod plus framför parentesen så kan man bara ta bort den utan att göra något annat. Så egentligen blir det samma sak både i det steget och det fast vi har tagit bort parentesen. Nu kan vi börja samla ihop våra x-termer och våra vanliga siffertermer. Där är en x-term och det där är en x-term. De kan vi räkna ihop och då räknar vi 6x minus 2x. Det är det där tecknet där minustecknet hör ihop med 2x, inte med 6an. 6x minus 2x är ju 4x. Det där minustecknet sen hör ihop med 26 och plustecknet med 6an. Och då är alltså 6 minus 26. Och 6 minus 26, det blir ju minus 20. Om vi har 6, här kan man tänka som en termometer. Är det 6 grader och blir 26 grader kallare, då är det ju 20 minusgrader. Det kan vara ett sätt att tänka. Nu vill vi bli av med den här siffertermen så att vi till slut bara har x kvar. Och det gör vi genom att ta plus 20 på båda leden. Plus 20 där, plus 20 där. Då blir det så här, 4x minus 20 plus 20 och 100 plus 20 på den sidan. De där tar ju ut varann så vi har bara 4x kvar. Och 100 plus 120 är 120. Och sista steget då är att dividera med 4 på båda led. Och då får vi att x är lika med 30 eftersom 30 gånger 4 är 120.